Och därmed så ska vi tillbaka till Helsingborg och Fredriksdals trädgård där Johan Markéus finns med vänner, vår stjärnkock och vinexpert förstås. Ja, men exakt. Vi ska prata öl här nu. Tommy står här och håller på med en härlig gryta. Och vi ska prata öl här nere från Helsingborg. Vi är på den här fantastiska platsen. Det är här vi sänder Mitt kök Sverige-resan ifrån. Torsdag eftermiddag. Och Jens älskar ju när det är lokalt producerade varor. Och Helsingborg har ju sitt eget bryggeri. Exakt. Och det är ju roligt. Man kan verkligen resa runt i Sverige idag och dricka olika öl, olika ställen. Och därigenom få olika smak. Mm. Helena Sikberg, Vad är Helsingborgs smaken? Vad smakar Helsingborg för dig? Oj, det är ett riktigt gott öl. Ja. Alla dess smaker. Genuint, hantverk, kärlek och hjärta. Mycket kärlek och mycket hjärta. Kärlek. Och det du sa förut, Jens, det unika är ju också att ni har ett lakritsöl. Eller ja. Hur föddes det där samarbetet? Samarbete med lakritsfabriken i Helsingborg. Martin känner jag sedan tidigare också, som vill göra ett lakritsöl helt enkelt. Inte en helt given kombination kanske? Nej, kanske inte. Men det är vi inte, räds vi inte. Nej, hur börjar, är det här? Där är lakritsölet. Lakritsölet som man ska säga. Vad säger man? Lakrits säger man i Skåne. Från Ramlösa också. Inte som jag säger, från Ramlösa. Nej, totalt förbjudet. Totalt förbjudet, ja. Ja, då blir man utbud. Nu hade jag faktiskt smakat en lakritskaramell innan, så det smakar ju lakrits ändå. Men, förhöjer lite. Mm. Det är lakritsroten som är som en härlig eftersmak i en annars fantastiskt bra pilsner. Mm. Den är bryggd som en bitter pilsner i grunden. Otto finns ju här. Vi pratade förut om ditt kött. Hur går det där borta, Tommy? Jag tycker det börjar närma sig färdigt. Inte helt klart än. Jag tycker att tomaterna ska bli lite så här mer mosiga. Så här. Men det här är ju en liten vardagspanna som jag kallar det. Gryta, jag vet inte, men en panna. Mm. Öl och lamm? Kan inte bli mycket bättre. Men har ni något samarbete? Eller hur? Ja, men det har vi. Det har vi. Det har vi. På restaurangen framförallt så kör vi mycket. Och det är jättegjort. Alltså allting... Nu har vi problem med Ottos ljud, hör jag här. Men så kan det vara ibland. Ni har ett samarbete i alla fall, det kan vi konstatera. Hur börjar du i bryggeribranschen? Oj! För du är ju restaurangmänniska. Ja, från början är jag från restaurangbranschen. Jag har jobbat med mat och dryck i många år. En av delägarna, Hans Nelson, har varit min fantastiska stamgäst i alla år. Så att han såg till att jag kom med i bryggeriet. Det är inte så långt ifrån. Det är bara två olika sidor av samma mynt. Ja. Mm. Vad säger du då, Jens? Nej, men det är jättekul att göra unika produkter, för det handlar ju mycket om det. Ska man liksom hålla på med småskaligt och sånt där, så gäller det att göra någon spetsig, unik produkt. Och lakrits, och speciellt när det finns en koppling då till att lakritsen också görs här nere. Och här har vi, Martin också satt små lakritsplanter som så småningom ska även roten kunna komma härifrån. Ja. Så det är jättekul hela vägen så där med ölet, produkten och så smaken. Mm. Vad skulle jag säga med dig, Tommy? Mat och lakrits då? Vad säger du om det? Absolut, det funkar. Och det man kan tänka sig, jag brukar säga som vinmänniska, så är ofta att man associerar vinsmak till lakrits eller fänkål och så vidare. Och fänkål är väldigt vanligt i fisksoppor och så där. Det man måste handskas med lakritsen är att man inte... För den dominerar ju väldigt lätt. Mm. Så att lite försiktigt och låt det vara elegant. Mm. Och vi serverar ju en lakritsglass på honom. Ja, vår mobila restaurang, vilket är också fantastiskt tillsammans med hallon. Men nu ska vi se här, jag fuskar lite grann. Nu ska vi se om vi har ljud på dig, Otto, men så att säga, dina produkter och det här. Vi pratar om din filosofi. Finns det något liksom så här skånskt er emellan? Ser ni liksom, finns det gemensamma nämnare? Ja, alltså det gör det väl. Alltså det är som du säger, alltså hjärtat och genuint. Alltså det är väl, det är ju det som är det gemensamma. Liksom, att man gör det på riktigt. Och någonstans att folk också förstår att man gör det. Liksom, förmedlar det på något sätt. För dig så blir det inte så mycket produkter utanför just Kulla. Alltså ditt område där uppe. Nej, du har inte precis så mycket mer. Hur är det för er? Var säljer ni er? Lyckligtvis nu så finns vi ju på beställningssortimentet över hela Sverige. Tack vare det nya internationella... Och det kan man... ny regel som gör att man kan beställa det över hela Sverige, och det kostar inget extra att få det skickat. Man kan beställa en flaska. Ja, så det här är ju en supermöjlighet att sitta hemma vid datorn och klicka in, kanske inte bara öl härifrån, utan passa på att testa från absolut hela Sveriges alla små bryggerier och göra en ölprovning hemma. Det finns otroligt hemma mycket bra. Men just som ölbryggning, kan det vara, för det kan ju vara hur litet som, alltså, vi har varit på vingårdar och där blir det ju väldigt stor maskin så att säga, men mikrobryggerier, det kan vara rätt
litet också. Det kan vara väldigt litet. Det kan vara som i tvättstuga. Ja, till och med. Hur ser det ut? Är det nere hos er? Det är ingen tvättstuga. Det är relativt stort. En halv stor utrustning. Men det är, ligger nere på ett gammalt slakteriområde här i Helsingborg. Mm. Så att det är en fantastisk liten byggnad. Varsågod och smaka. Tommy har lagt upp där. Ja. Så får vi se hur det viger sig. Tack. Vad hade tack du för mycket vitlök? Var liksom... Ja, mycket vitlök och sen låta vitlöken bli färdig innan man tillsätter det andra. Eller att den verkligen får puttra färdigt i smöret så blir den mild och god. Mm. Ja, många brukar alltid tänka, åh, ska det vara 10 klyftor i ett recept? Men låt dem bara gå klart så kommer de inte kännas mer än en väldigt djup och härlig smak. Jag tänkte just på det här, när man ändå beställer en öl kan man lika gärna beställa 10 så sparar vi miljön också. Så slipper man beställa 10 gånger. Ja. Hur smakar det? Jag har inte fått den, men det ska jag få snart hoppas jag. Smakar perfekt. Ja, vad härligt. Mycket gott. Mycket härligt. Vi kan väl också säga att imorgon är det matmarknad här i Helsingborg. Mm. Då sänder vi ner från Gröningen. Exakt. Med lite havsutsikt. Med lite havsutsikt. Det blev faktiskt väldigt härligt där nere. Och då är alla välkomna till matmarknaden. Och man kan äta. Man kan också gå in på vår webbsida www.mittkök.se. Ta bort prickarna. Eller så kan man gå in på Tommy Myllemick. Han är väldigt duktig på att ta bilder på Instagram. Så att, vill ni följa hans resa så går det också jättebra. Ja. Vi käkar lite lamm. Tack Otto för att vi fick njuta av dina fina. Vi har ju Fritjof som ligger där borta. Mm. Eller var det Pontus Fritjof? Ja, precis. Ja, Pontus, han ligger där och myser. Tack så mycket för att vi fick lite öl. Och så ses vi i morgon igen, Tom och Jens. Och vi ska prata om Fredriksdal om en liten stund här från Mitt Köks Sverige. Det blir om en timme ungefär.